Det här är en så dålig idé. Hej allihopa, everybody, och hjärtligt välkomna ska ni vara till ett spel som heter Absolov End of Gods. Det här är ett spel som är gjort av Angry Demon Studios, som är den studio som gjorde Unforgiving a Northern Hymn. Ett spel som jag spelade förra året och blev väldigt bajs i byxan rädd av. Vem har sagt att det här var... Oj! Aj, aj, aj! Ditt näs! Ditt snäs! Och nu ska vi spela det här spelet som kom ut idag. Den här dagen när du ser den här videon kom det här spelet ut. För jag fick tillgång till det här spelet lite innan och kunde spela in det här och ladda upp på samma dag som spelet kom ut. Så ja, jag har fått en kod till det här spelet av Angry Demon Studios, men de betalar inte mig för att göra den här videon. Bra! Då har vi fått det över vägen. Nu är ni redo att bli bajs i byxan rädd? För det är fasen inte jag. Alltså jag minns hur dåligt jag mådde efter det förra spelet, Unforgiving a Northern Hymn. Okej, okay, då ska vi se. Svårighetsgrad. Det här kan vara bra att kolla igenom ordentligt här. Profet är för den som vill ta del av berättelsen utan konstant risk att dö. Det låter som jag, viking. Viking är för den som vill ha en berättelse, äventyr och utmaning. Bärsärk är den som inte är rädd för döden. Gud, klara spelet. Okej, jag brukar köra på normal. Kan man byta mitt i spelet sen? Vi kör viking. Då känns det som att man har lite att förlora också. Det här spelet ska ha fokus på vikingatid, alltså asatron och såna saker. Och det ska vara lite högteknologiskt och jag vet inte exakt vad det handlar om, men just den asatron och den mytologin och mycket teknologi som var att vi skulle... Okej, okay, titta runt. I can check around. What am I here for? Yes, okej, okay, så jag är en hon. Okej, okay, jag har på mig någon gammal vikinga outfit här kanske. What the hell is this? Hej, jag är bajsnödig. Oj, vilken läskig röst jag hade. Varför har jag så himla mycket slem i halsen? Jag fattar ingenting. Det verkar som det. Okej. Vad ska vi fortsätta med? I don't understand. All right. Okej, okay, jag trodde att det skulle vara på svenska när de pratade, men texten är i alla fall svenska. I Unforgiving a Northern Hymn tror jag till och med att de pratade svenska, men det kanske kommer en senare uppdatering till det här spelet. Sätt i nyckel. Oh, I can interact with the stuff. Look at this box flying around. Det är det här den här serien av det här spelet kommer att handla om. Att jag kommer att försöka uppehålla allting så mycket som möjligt. Gå runt och kolla på dumma saker så att jag slipper bli rädd. Is this the key? I pick up. I put in key. It's nyckel accepterad. Okej. Okay. Jag gillar inte det att vi ska gå in i ljus. Oh, var är vi någonstans? Hahaha. Okej, okay, kolla här. Det här måste ju ha någonting med asatron att göra. Det var där jag läste i alla fall på Steam-sidan. Att typ vi hittade någon underjordisk vikinga asatro liknande underjordisk grottasak. Och vi ska försöka ta kraften därifrån med de här teknologiska sakerna. All right, I will go to the light. This is a cube. What cube is this? I'm rotating. Oh, I need to find the baton on this thing. I found baton. Okej. Okay. Så vi lär oss mekanikerna i det här spelet nu alltså. Okej, där är det sista. Oh. Jag tycker inte riktigt om den här roboten. För den verkar inte tycka om mig riktigt. All right, I will put my hands on this, I guess. Okej. Okay.
drama and use your gift. No! What the hell did you do to me? Shut up! Understand you. Stop straining your already weak throat, or you will never succeed. I am not feeling very good about this. You are useless to me, and I would be forced to reveal some breathless hunk of me. Not even worthy of being incinerated. Vilken köttklump är det? No, use that gift that I granted you, and choose your sign. Choose your sign. Vem är jag? Synen på av... Oh, okej. Okay. Huh. Vad är det här då? Okej, okay, hur ska jag veta vilket sign jag är? Jag tycker väl att jag passar bäst som... Det här signet. Det här är mitt sign. Jag väljer den. How do I use? What? Vad är det för fel med den? Varför får jag inte välja den? What? Okej, valde jag fel? I'm sorry if I choose wrong. Ha! Ah. This is a bad time. What the actual feck is going on? Okej, okay, så det var massa tecken här och jag valde fel tecken. Can I choose this now? No, I cannot. It's raining on me! Very nice. What is this? Nöd. Switch för att stänga av kanske. What did this do? I turned you off. I am safe from harmony. Oh, what? Hello? Vad är det här för lustigt ställe? Hello? Aj, tjatan. Nu slår jag i fötterna här. Okej, okay, så vi är på något högteknologiskt underjordiskt ställe. Där jag har förstått det som. Och det kommer säkerligen att finnas massa trevliga saker här. Okej. Okej. Alltså det var en ande där. The myth has taken control. Okej. Hitta Dr. Henrik Andersson. Är okej, okay, display system. Hitta Dr. Okej, okay, här har vi alla våra grejer. Vi har ingenting just nu. Så den myten kommer att komma i fatt oss, säger de. Holy shit. Och den där anden, troligtvis det som var ansiktet där som var förbannat på oss. För att vi var onödiga och den hade slösat sin tid på oss, kommer att bli förbannad när vi flyr därifrån och släppa lös all hell on us. All right, I have special gift, I can see, och I can see that we have something here. It is a bone face. I don't want to be near bone face, please. Finns någonting jag kan använda mig av? Synen av på. Yes. What is this? Här har vi massa olika märken som vi säkert ska komma ihåg. Kommer jag glömma? Och vad står det här? 6725. I guess we are doing 6725. Skriv kod. 6725. Yes, I remember 4 digits. I'm a smart boy. Oh, jag hatar det där ljudet. Oh, det här är framtiden, 2027. Det är inte alls långt bort. Det här får inte hända 2027. Nu kommer jag bli riktigt förbannad alltså. Okej, okay, vi går in här. Okej. Okay. Jag förstår inte vad de här symbolerna betyder. Jag tänker inte stanna för att ta reda på det. Det tänker jag inte gå, för att jag vet om man går till en återvändsgränd i ett ventilationssystem där man kan titta ut för någonting, så kommer något läskigt hända. 10 av 10 gånger. Oh, no jump. Oh, what the frick är du? Hello? Är det här rötterna som han pratade om, Dr. Yang, eller? I don't like the roots. Don't bing bre... Oh!
Ska jag verkligen följa efter den där saken? Okej. Okay. Hello. I don't want to die. Please don't kill me. Kan jag fly härifrån? En väg upp till ytan, snälla. Ta inte tag i mig eller någonting. Hallå? Varför är det så mycket ventilationssystem? Det är det jag hatar mest av allt. Vad är den där det där är min förmåga där uppe. Det fattar jag nu. Hur länge jag kan kolla med förmågan. Very many. Very many. Oh. Okej. Okay. Okej. Okay. Jag är... Märks det att jag är bajs i byxan rädd eller för det är jag? Okej, okay, här var en återvändsgränd. Då går vi åt det här hållet då. Vad vill den här personen som klättrade i gångarna? What the hell is this? What are you? Are you Groot? I am Groot. Vi har hittat Groot. The real Groot. What? Now I am very confused and very sad and very bad at this game. Okej, okay, jag har hittat en flytande pokeball här. Kan jag fånga dig? Gotta catch them all. Groot är den nya pokémonen. Hello? I got the pokeball. Let me throw at you. Shush! Är det du som är myten, anden? Troligtvis. Vad kul! Varför kan vi inte bara komma överens? Okej, så det är så jag sparar spel i alla fall. I'm learning the basics of the game. Synen av på. I have vision on now. Kan jag se farliga djur och farliga varelser with my vision of power? I have vision of power and I'm not afraid to use it. Hello? I have vision of power. I'm leaning to the left, to the right I mean. That was not right because it was to the left. Hello? Jag gillar inte alla ljud. Noll! Jag gillar noll. Okej, annars är det bra med dig. Nej. Jag vill inte. Jag vet. Jag har ingenting att försvara mig med. Och jag är extremt bajsnödig. Ingen toalett i närheten. Vill gå hem och lägga mig. Oh no, fan. Det här kommer ge mig mardrömmar. Vi förstår det va? Åh, det var någon där borta. Oh, det låter... Helvete, vilken bra atmosfär de har gjort här. Allting känns läskigt och inte... Hej, hej. Du... 50 spänn på att du inte är min vän. Oh no. Så mörkt får det inte vara. Där är du, ja. Oh, do you like me? What are you doing? Vad är det här för folk? Är det köttklumparna som anden pratar om, eller? Men hur har de inte märkt mig? I don't want to be noticed right this second now. What is this? You don't notice me. Everything is cool, yo. I am gonna die. I'm alive. Hello? Är det någon här? Komedi? Spring! I don't wanna run! Varför lär jag mig att springa för? Oh no! Det är inte ett bra tecken när man lär sig att springa. I'm running. You don't like me, I don't like you. Ser folk mig? Okej. Alltså, det finns inget sämre tecken än i ett skräckspel när du får chansen att kunna springa. Vart ska jag? Hur ska jag veta vart jag ska? Jag ska inte kunna veta vart jag ska. Det här spelet börjar för snabbt. Med läskiga saker. And I need to poop. Holy macaroni. Ja, där är du, ja. Varför? Okej, så jag ska inte in där. Sa du något? Var det någon som sa något?
Okej, nu var det någon som grät också. Vad fan, har jag gjort någon ledsen här? Är det där det ska behöva vara i det här spelet? Jag har ju fått... Hörsch! Om jag hatar när det låter saker och jag inte kan se att det är någon där. Okej, jag måste... Jag kan inte se. Okej. Så mörkt är det just nu. Hur ska jag komma förbi den där? Den sätter sig ju där inne. Jag vet inte ens vad det är. En riktig bock. En riktig bock. Kolla, den sätter sig där. Den går där. Jag går förbi. Jag går förbi. Jag är snabb. Du är så fin. Jag tycker om dig. Snälla var min vän. Hoppas du inte vill döda mig. För jag älskar dig. Puss och kram. Hej. Nu då. Jag måste hitta Henrik. Henke. Henke. Det är vårat... vårat hemliga anropskall till varandra. Henke. Jag är här. Hör du mig? Henke. Nej, vart ska du? Gå inte hit, va? Henke. Jag behöver hjälp, Henke. Det är ingen bakom mig, va? Henke. Nu, okej, du går dit. Bra, du är ledsen. Var ledsen då. Jag kan inte bry mig mindre. Jag smyger förbi här. Gita hit, gita dit. Jag går ner här med flit. Yes. Gitade med flit. Nice. Well. What? How? There is a people in here. I'm gonna get scared. Hello? Oh no, I'm going to be in here with this person! I don't... Don't... Oh, om jag släcker min syn så är det helt mörkt. I don't want to. Don't look here. We're just going in the elevator. Ah, borta! Borta! Borta, borta! Inte kvar! I am goner! Oh my god. Men känns safe här just nu i alla fall. Okej, okay. Jag har ett litet vilorum. Very nice. This is mine. Jag har hittat ett av 28 samlarobjekt. We are on a roll, people. Okej, okay, what do we have here? I need key or something. My hand? Wrong hand. How about this? Jag använder ju fel hand. Det är helt klart högerhanden man ska lägga dit. Och så bara tar du vänsterhanden. All right. Jag måste stanna här och inte hämta andan. Jo, det är med, fast i verkliga livet. Här just nu i den här stolen som jag sitter. Men det jag behöver göra mer är att hämta min syn. Because I need to go into this little cubby hole here. Can I get into here? I don't know. Hello! Is there anyone home here? Hello! Is there anyone here? Hello? I don't want to be here again. Jag hatar. Alltså, hur många gånger? Ska vi räkna hur många gånger Mattimum säger jag hatar? På, i den här videon. Om hur mycket han hatar allting som har med skräck att göra. Jag hatar att bli rädd. Jag säger det här. Jag säger det nu. Jag säger det då. Jag säger det sen. Jag hatar att bli rädd. It's not a fun feeling. Okej, det är ganska kul när du har blivit rädd och sen inser du att okej, det fanns ingenting att vara rädd för. Eller jo, det fanns saker att vara rädd för, men de finns inte på riktigt. Och man bara, haha, oh, vad kul. Jag fick en liten adrenalinrush där för att jag blev rädd. Men, alltså just now in the moment, it's not fun. Okej, hallå, är du köttklumpen som den där anden pratade om? No. But I can no longer deem transportation through the routes as safe. It wasn't a problem with all the other worlds were inhabited and dead. But last time Team 4 went through, we were fully armed. Still only half of us came back. And these routes. Vad är det med rötterna? Before the power of the gods, we are nothing! Okej, så det finns gudar och inför deras krafter så är vi ingenting. That's good to know. Okej, är du en gud som jag ska snacka med?
Hello, anyone here to talk with me? Or am I just alone in this hell scenario? Hello? You want to talk to me? I talk to you! Ja, det är ingenting att säga. Oh my god. Ah! Vad händer? Ska allting rasa nu eller? Är gudarna arga på mig? I hear screams. I don't like screams. I will now climb up this completely safe ladder. Det som inte kommer vara någon att vänta på mig här uppe nu. Eller hur? Kommer inte vänta någon på mig här uppe nu. Eller hur? Eller hur? Oh. Ah. Ingen välkomstkommitté. Aldrig varit så glad över att inte ha en välkomstkommitté. Vad är grejen med musiken? Oh my god, jag får lite Stranger Things vibes här. Lägg av med ventilationstrummorna! Hur kan det vara kul att ha så här mycket ventilationstrummor att gå igenom? Nej, just det. Låt Martin Bum... What? What? What was that? Big hairy meatball. Stupid, disgusting creature. Okay. I'm not staying here longer. Vad var det där? Var det någon jävla björn? Muterad med ett lejon? Or what was it? Okay. Lägg av. Åh, det var regnet i mitt huvud. Dumma ventilationstrummor. Lägg av! Åh, det kommer skrämmas. Skräms inte. Åh, varje gång jag kommer till en korsning så bara... Åh, hallå? Hello? Okej! Åh, det är det Fenrir kanske? Could be. Är inte det en asaguds trosak? Could be. I could be smarty boy right now. Kan vara smarty pants på. Men Fenrir även... Oh, don't... Please don't find me. Lägg av. Lägg av med the business. Oh, I found this thing. Samlar objekt 2. Ni kan inte gömma någon från mig. Okej, jag måste hämta andan lite. Och min syn. Jag har andats upp all min andning och även all min syn. Förhoppningsvis... Och dör vi inte nu. Utan hittar någon ny sparningsfunktion, tack. Vet ni hur länge sedan var jag sparade, eller? Väldigt. Men hur vet jag att Fenrir inte är uppe? I don't, I guess. Fenrir var där. Kul att se dig, gamle vän. Jag går ner igen, jag går upp igen. Okej, jag hör någon som gråter igen. Var är en sparningsfunktion? Inte en parningsfunktion, utan en sparningsfunktion. 6725. Varför skriver alla koder bara så där? Finns det något titthål jag kan kolla i först? Jag kan se att jag inte går in i en fälla här. 6725. Är alltid koden 6725, eller? Var det inte där förut också? Hello? 6725. Kul att du är där. Åh, jag älskar att de är här. Henke! Var är du? Det var inte okej. Du kan inte bara vara där du är. Gå förbi dig nu. I don't like you. Ni är ledsna. Och det gör mig ledsen. Jag vill inte vara ledsen. Vad är det här inne? Ingenting kul. 7913. Vart vill jag ha en kod någonstans? 7913. Where is the code 7913? Måste jag backtracka eller? No, här kanske. How about this? 41 lobby. Okej. Okay. Artefaktforskning. 7913. Så är det.
Yes, I'm a smart boy. I remember all the details. Snälla, låt det vara en spaningsfunktion här uppe. Och inte någon läskig Fenrir som letar efter mig. Hello? Hello? I am in the elevator right now and I want to find safe station. Vem är den där Jönsen nu då? Varför måste allting vara utsmyckat med så här vikingagrejer? It makes it so much worse. Odödlighet. All right. Annars är det bra. Vad ska vi se? Vad ska vi se? Okej, vi har en avstängd dörr där, en blast door typ. Där har vi satt lite polis banderoller saker eller något så vi inte ska gå in där. Känns bra. Allting känns så jäkla bra. Är Henke här kanske? Henke. Är du här någonstans? Hello. No, don't. Don't be a son of a pish. Oh. Var det där märket som jag valde? What did I hear? I heard sound effect. Det var en boy här. I don't enjoy boys. Okej, och du ska gå dit. Vart ska jag då? Ska jag gå här? Don't like. Don't want to be here. Don't like anyone. I hate you all. Sluta med ljudeffekterna. Jag kommer att säga till på skarpen snart. Okej, där går en Jöns. Är det samma Jöns? Jag vet inte hur många Jöns det är här. Okej, han vandrar där. Oh, it's a game of being smart. And you know what? I have my smarty pants on. So fuck you. Min lilla kötthuvud. Är Henke här inne? Jag saknar Henke. Henke. All right. Hitta ett sätt att öppna luftslussen. Sounds like a plan. Jag ska väl troligtvis gå in här. Och det kommer jag göra i nästa avsnitt. För det var tyvärr all tid som jag hade för Absolove End of Gods idag. Om du gillar Absolove eller Absolove, hur du än vill uttala det, och vill se mer, gilla gärna den här videon. Prenumerera om du inte redan gjort det. Så hörs vi i nästa. Ha det bra och hej då. Nu ska jag gå på toaletten och ja, inte bajsa i byxan utan bajsa där.